Prenumerera på Kitoons och låt den oändliga underhållningen börja. Jag sa ju att Lua är störtstjärn. Vad är det ni skrattar åt? Lua berättar de bästa skämten i nappflaskans dal. Wow, men jag vill också skratta. Jag med. Men jag förstod ingenting. Inte jag heller. Vi vill kunna förstå, Lua. Lugna er, bebisar. Stunden är här där vi ska få träffa vår spådom. Kina! Jag har väntat på dig. Hur kan jag hjälpa er? Vi vill... Nej, säg inget. Vi skulle gärna vilja kunna förstå Lua. Vill ni kunna förstå Lua? Då vet jag exakt vad ni behöver. Inte den, inte den. Perfekt! Här är den. Alla ordens hjälm. Wow, vilket underbart namn. Och de där små kristallerna är så fina. Vi ska testa den. Kom igen, Lua. Berätta ett skämt. Borta i dalen kallar de mig fåret. Varför? För jag är bäst! Det var bra. Men Lucy, kan inte Lua få stanna här i helgen? Snälla, snälla, snälla! Okej, du får... haven ut. För de har ju inga handdukar. Det var bra. Du är en underbar komiker. Och jag kan fler saker. Titta! Jag är en marsian. Jag har kommit för att invadera er planet. Jordlingar. Jag är en robot. Blip, blip. Jag är en man med mustasch. Lua, du är den roligaste vi någonsin har träffat. Eftersom du är så rolig ska du få en god stjärnfallsglass av mig. Och jag ger dig dansande bubblor. Och av mig ska du få en glitterstorm. Lua, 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 Lua. Lua, vi ska hem nu, så ta av dig hjälmen. Nej, jag vill inte. Jag ska uppträda. Jag är faktiskt en komedistjärna. Du är... vad då? Vi vill att Lua ska stanna ett par dagar. Lua är så underhållande. Nej, hon måste följa med hem. Åh, Lucy. Men var inte sån. Låt Lua få stanna lite till. Ja, okej. Kan du sakna mig bara lite, Lua? Tillåt mig att presentera vår superstjärna Lua! En artist måste också få chansen att vila. De väntar på dig vid det stora trädet. Men jag skulle just leka. Kom nu, du får leka någon annan gång. Ja! Bra! De vill se dig uppe på bomullsmolnet. Var är Lua? Vi måste hitta Lua. Hur slutar det där brandmansskämtet? Jag klarar inte det här längre. Jag vill gå hem nu. Där är Lua! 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 Ett skämt till, snälla. Roboten, kom hit! Lua! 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 Är allt okej? Det känns som att något är fel. Jag vill inte berätta några fler skämt. Jag vill gå hem med dig nu. Åh, vi har pressat dig för mycket, va? Men grejen är, du är så rolig. Vi kan vara med dig en hel dag. Jag ska ta av dig den här hjälmen. Hon säger att hon kommer tillbaka en annan dag. Hon vill bara sova lite nu. Lucy, jag lovar dig att nästa gång ska vi ta jätteväl hand om Lua. Fantasy Magic Tears!
kan ett superkul skämt. Mysteriet med den förtrollade nappen. Spott! Jag har sagt att snälla hundar inte skäller mitt i natten. Vad är mina ögon ser? Jag kanske hallucinerar. Nej, tyvärr. Ni kan inte ens ana vilken hemsk natt jag har haft. Jag blev så rädd att jag inte har sovit någonting. Men nappar gjorda av diamanter, såna finns inte. Det är omöjligt. Särskilt inte en flygande napp. Det kan ju ha varit en dröm. Det var inte. Jag såg när den flög ut genom fönstret. Ja, eller hur, Spott? Det här är så oerhört märkligt. Kom igen, Spott. Erkänn. Var har du lagt den där diamantnappen? Skyll inte på Spott. Dottie säger som det var. Det är ju fantasy. Och jag tror de vet någonting. Det är klart vi gör. Dottie fick uppleva ett möte med den förtrollade diamantnappen. Exakt. Jag sa ju att jag inte ljög. Legenden säger att den här diamantnappen växt till liv vart hundrade år. Och det bor ett busigt spöke inne i diamanten. Man kan bara skumma bort spöket med cupcakes. Pratar vi om en hemsökt napp? Låt en skräckinjagande. Jag tänker göra mängder av cupcakes. Babies, det är inget att vara rädda för. Vi har ett mysterium här. Och detektiv Cammy har bestämt sig för att lösa det. Om spöket kommer tillbaks, då är vi tillsammans och ingen kommer kunna besegra oss. Jag tror inte ett enda ord av det där. För spöken, de finns inte. Det ska jag bevisa med hjälp av den här kostymen. Hörru, ligg inte och sov, du sömtuta. Jag har fixat ett par flaskor och ett gäng med cupcakes som ska skydda oss. Och tack, hörni. Babies, de här ska vi inte äta. De ska skrämma bort spöket. Men de var supergoda. Ja, jag är inte dugrädd längre. Spöket är bakom mig, va? Hjälp mig! Nej! Jag tror inte mina cupcakes skrämmer spöket! De var jättegoda! Men skulle inte det där spöket vara rädd för cupcakes? De svalde hela vår historia. Och vi äter upp deras cupcakes. Ni skulle bara ha sett Dottis ansikte när hon fick se diamantnappen. Aha, nu förstår jag ju allting. Så de här små spökena vill ha Connys cupcakes. Då får vi skämta tillbaks. Okej, jag drar och hämtar mer i dalen. Bra! Hämta cupcakes med jordgubbar. Och jag vill ha choklad. Nu! Aj! Här får ni cupcakes, era busiga små spöken. Besegrad av cupcakes. Det där blir nog legendariskt. Kan ni förlåta oss? Det var ju bara ett skämt. Här, jag ville gärna ge dig min diamantna. Men tack. Fast det var superkul. Jag älskar detektivjobbet. Fler cupcakes? Kolla den där djupblå tåren. Fantasy Magic Tears!
att flyga. Idag ska jag vakta fontänen. Ja! Ja. Hörru! Du! Hej, hej! Var lite försiktig. Det var det. Såg ni det där tricket? Det vi såg var ditt galna flygande. Det är samma sak varje dag. Du måste vara mer försiktig. Jag hade kunnat stå här utan blommor. Och jag utan en tuta. Och jag blev jättestressad. Jag trodde de gillade när jag flög. Jag orsakar bara problem. Jag är en katastrof. Så, nu tänker jag inte flyga mera. På så sätt kan jag inte störa någon av de andra. Utan flygandet kommer luften så still. Då kan inget röra sig på Fantasyberget. Åh, ta mig då! Lena, här nere! Jag har marshmallow och moln i ugnen. Kan du vakta dem åt mig, snälla? Jag är tillbaka på ett kick. Visst. Om du hör ett ljud, flyg ner och stäng av ugnen, okej? Okay? Självklart! Jag glömde visst min tuta. Kan du flyga den till mig? Jag vill inte flyga. Ställ dem här vid mitt hus, tack. Det är färg till de magiska penslarna. Jag måste gå bort till sjön. Tack. Här, testa! Nya smaker! Okej. Vad var det jag skulle... Just det, tutan. Åh nej, Rosies färg. De magiska penslarna. De målar med glassen. Vad har jag gjort? Marshmallowmolnen. Det här är en mardröm. Ugnen, tutan. Hörru du, ge hit den där. Nej! Se dig omkring och du kan se din gåva. Vad, det är jag? Men förstår du inte? Du ska aldrig sluta flyga. För gör du det så avstannar precis allting. Flygandet får världen att röra sig. Vi vill att du flyger. Fast mitt flygande skapar problem. Och jag vill inte vara till besvär. Så jag flyger inte. Det är inte det. Flygandet är en del av din natur. Du ska bara flyga lite mer försiktigt. Ja, det är allt. Så... Flyg! Jag är strax tillbaka. Lita på det. Åh, tutan! Jag har saknat att flyga. Fantasy Magic Tears! Wow! Snyggt! Wow! Snyggt! Ja! Snyggt! Hurra för Gina! Och hennes vingar! Jag behöver en lång tupplur efter allt det här.
att upptäcka. Hit! Kolla! Jag fångade den nästan den här gången. Just det, nästan. Åh, Gigis megakast! Fånga! Aj! Skratta inte. Det var inte jag. Du ska få igen. Au! Åh, vem är det? Vilka coola kläder. De tillhör kronan. Rör henne inte. Hon har en fantasy. En vadå? Jag har läst om såna i en tidning. Jag kan allting om fantasyberget. Du är en riktig fantasy baby. Au. Stackars liten. Kom nu, vi tar och hjälper henne hem till mig. Yay. Au. Det får räcka nu. Acceptera det bara. Du kan inte flyga. Hörru, jag lär mig. Fast det jag är väldigt bra på är att stoppa tiden. Stoppa tiden. Vilka krafter. Det här, det är en kraft. Den var god. Kom nu, vi måste hitta Felly. Hej. Vi hjälper dig hem. Var är jag? Här i dalen. Men vem är du? Jag heter Felly. Var har du kommit ifrån? Från Fantasyberget. Genom portalen. Okej. Då måste hon ha slagit i huvudet. Hon måste vara illa däran. Nej men, kan du lyssna? Hon är en fantasy. Jo, har du några krafter? Kan du flyga? Eller försvinna? Och finns det en månfors? Där är hon, lika lugn som vanligt. Kom igen, vi drar. Wow! Nej, vänta! Felly, hur tar man sig upp på berget? Det finns en portal. Leta efter hjärtat med vingar. Det kanske inte är helt uppenbart. Klappa 3 gånger. Lägg sedan händerna på huvudet. Och sen på höfterna. Hoppa framåt, hoppa bakåt. Ju snabbare du rör dig, desto snabbare öppnar sig portalen. Och skrik, ett steg hit, ett steg dit. Och fantasyportalen kommer att öppna sig. Då är det sant. Så tror ni på mig nu? Framåt mot fantasyberget. Men hur ska vi hitta portalen? Jag kommer ikapp er. Jag ska bara hämta mina grejer. Kommer att öppna sig! Ja! Ja! Wow! Gigi hade rätt. Det fanns en månfors. Åh, titta! Din fluga. Det blev en diamant. Välkomna! Vi har gäster. Hon var osynlig. Hej. Hon flyger. Tack för att ni tog hand om mig. Fantasy Magic Tears. Hurra! Hurra! Wow. Fantasy Magic. Här kommer jag!